EFUB är ett nätverk för unga mellan 15 och 30 år som har en intellektuell funktionsnedsättning eller går eller har gått i särskola. Tillsammans träffas vi och gör aktiviteter utifrån medlemmarnas önskemål. Tillsammans skapar vi gemenskap, gör kul saker och lär oss att göra våra röster hörda. Kom med! Ung EFUB arbetar mot dåliga saker i samhället, ignorans, att folk låtsas som om vi inte finns. Rädsla för det som är annorlunda, grupptryck som leder till mobbning och utanförskap. I ojämställdhet, där människor behandlas som om de är olika värda. Och i okunskap, om funktionsnedsättningar och om vilka vi är. Tillsammans skapar vi mötesplatser för samtal, kreativitet och aktivism. Vår träff handlar om livet, om rättigheter och om den värld vi vill ha. Ung i FUB betyder många saker, här ska ni få se. Remember the first time that I saw your face. Something happened deep inside my heart. I never wanted anyone the way I wanted you. And all the time was ours to live if you could just love me. You got needs, but I need you. A little more than you know sometimes, and I'd do anything for you. I don't care what it takes to be with you. It's something I come to. And every day that passes by, I love you even more. And all the time is ours to live as I begin to fall. You got needs, but I need you. A little more than you know sometimes, and I'd do anything for you. You got me. Att få göra sin röst hörd, det är inte en bonus för oss med funktionsnedsättningar. Det är en rättighet, liksom för alla ungdomar. Därför är det på tiden att vi tar tag i det som är dåligt. Kom med oss och förändra samhället. Remember the first time that I saw your face. Something happened deep inside my heart. All the time was ours to live if you could just